Jag heter David Svantesson och jag jobbar på en organisation som heter KFUM Central. Det är väldigt lustfyllt, det är väldigt roligt att gå Fenix. Att bli utmanad, det tycker jag är roligt. Alltså det är de första föreläsarna som vi har på Fenix vänder ju upp och ner på allas värld egentligen. På ett bra sätt. Om man kommer in med ett öppet sinne och med nyfikenhet på programmet så kommer det både utmana dig, det kommer också vända upp och ner på ganska mycket av dina tidigare idéer om hur saker och ting är. Men även förstärka det du redan vet. Jag brukar ibland säga att det känns som att jag har kanske haft fragmentariska kunskaper om saker, men att det här konsoliderar allting. Ett plus ett blir tre i slutändan. Vad ska jag säga om Fenix? Gå. Det är bra.